tjejen är kräsbil, hon gav mig ett leende, sa att köpet kan godkännas på grund av ett godsbeteende. Nordea scamming, Nordea visa. Jag gav mitt kort en blick som bara Clint Eastwood kan framkisa. Ta det lugnt, sa hon, det är sånt som händer. Så jag tackar och bugar ut genom dörren jag vänder. Ett par spärrar, en sluten ridå, men ändå är ett ställe på andra sidan linjen som jag ska nå. Överför sitter en plankare i vagn nummer två. Överför han tror han kan åka fast han inte har råd. Ja, ge han böter på 200% och pris av biljetten. Kan någon få honom att släcka cigaretten? Nej! Visst kan SL-polis vara bra att ha, men som att stoppa slagsmål och rädda fulla ungdomar som spyr upp på sätepris bredvid och mumlar någonting om att de har paxat platsen för Arvid. Jag skulle bara åka till en student som skulle springa ut och nu jag missar vad som hänt. Hoppas att han inte blir mad. Brorsan, hoppas du förstår, jag kommer alltid vara din main man.